Anders, ska vi ta en liten ro för din spelare och presentera dem? Jag vet inte om ni känner igen alla spelare så här utan hjälm och med deras solglasögon. Men vi kan väl ta en ro runt och presentera dem. Först man ut här är... Ja, det är vår eminenta kapten, Thomas Lundström. Många säsonger har han spelat här. Det är fjärde säsongen. Det är fjärde säsongen. Jag kommer tillbaka till det. Vi tar en kort presentation till början med. Vem ser vi här då? Här har vi skåningen Fredrik Karlsson. Tredje man. Ja, den lilla slagdrivaren på kansliet där. Viktor Lind Karlsson. Johan Forsander. Nummer 16. Jag ska se om jag kommer ihåg några här på dem. Bollgruppen Hylling. Kjell och Frida. Och sen har vi en riktig stortajsare här, Olof Einarsson. Sen har vi den stygga Björk. Trots med namn. 33. Ja, vi ser. Linköpingskrisen Bankelius. Nummer 14. Och så har vi han som inte tar på i anbrytning och det är Robin Jakobsson. Det är den som inte tar på. Nummer 5. Och sen så har vi nästa namn och det tycker jag är ganska roligt att presentera. För jag har alltid sett upp den här bilden och det är Anders Åkesson som är kul. Nummer 10. Då har vi nästa stjärna, målvaktsstjärna, Viktor Tisell. Där blev jag osäker. Så har vi ännu en viktig tajfare, Olof Stensson. Det var 89. Nästa man har vi David Laudius. Här har vi vår talangfull unga kille, Rasmus Johansson. Sen har vi Sunga Mustache här. Det är alltid något som är kvar. Ja, och det har vi vår fina teknisk och stiftelsvärt tillbaka, Björken. Sen har vi en svår speciella genomgång, jag är här idag. Ja, det är den här killen har vatten på tårna nu och det är vår fina David Jonsson. Och här har vi Kia-sonen Stark. Och här är det